I'm not for starters, I'm a real OG. Shirt to the Lambo back in your tinny. Be into popping, baby. I'm not for starters, I'm a real OG. Shirt to the Lambo back in your tinny. Be into popping, baby. De beginnt die machine room, start up a boom. Wat bloeden, wat zwetten, de wat dollars maak je min. Bakken ze mijn schoenen, tappen droog voor haven. Folks verwenten in de gutten wat lava. Hij jobbar på en troller met molen op je bridge. Livet tog en vending där Kjellinge mötte Breskovic. Fresh ut på lister, slips, nå blir det dyre dresser. Röker mot det kläser för en lång räcke successer. Vi snackar 80-tal och Reagan och Rambo. Gutten ifrån Molde körte baby blue Lambo. Och han köpte icke en eller två. Han hade en i Seattle, en i London, en i Oslo. Skulle ta en livsförsäkring i USA. Måtte ta en test i största Boston och Mota. Och resultaten var fenomenala. Han en av världens minst suicidala. I'm not for starters, som en real OG. Körde runt i Lambo back i 89. Be inte på bunnen, baby. I'm not for starters, som en real OG. Körde runt i Lambo back i 89. Be inte på bunnen, baby. Han var kul flabb och vill ha kapital. Egen etage på Continental. Köpte upp en bedrift om dagen. Sen till ståkuk i branschen till Stein Erik Hagen. Och hela landet så att han och Björn Rune gjorde Oslofjorden om till sin egen laguna. Hardcore, offshore, stadig på pall. Molde, fotboll, stadig på ball. Knuste korsboll, tog över Aker. Då snackar vi om business och kan gutten sina saker. Är stamkund hos Patek Philippe. Och vinkällan hans, den består i kaskvip. Chateau för tröst när han ska kylla ner krill. Chili Clinton från veten, han hänger med Bill. I made the giving pledge, som vet i heten clean. Och han vet att framtiden är biomarin. I'm not for starters, som en real OG. Körde runt i Lambo back i 89. Be inte på bunnen, baby. I'm not for starters, som en real OG. Körde runt i Lambo back i 89. Be inte på bunnen, baby. Han välsignet av the business gods. Freak. På sina fötter har han loafers av tats. Mot alla odds så blir han kongen på herren. Bygger research vessels nu med ubåter i bauen. Blir aldrig mätt, har alltid planer för manana. Den eneste som tört och blir oljesheik i Ghana. Han har blivit 60 men är fortsatt en piraya. Så la skåla med nå sass i kaja. Han har fått status som en real OG. Körde runt i Lambo back i 89. Be inte på bunnen, baby. I'm not for starters, som en real OG. Körde runt i Lambo back i 89. Be inte på bunnen, baby. I'm not for starters, som en real OG. Körde runt i Lambo back i 89.